32. И матте 2b си. Eller i matte 2a 3178 och matte 2c 3304. Undersök om triangeln är likben där hörnen ligger i punkterna. Okej, vi tittar på a då. Vi kallar... Ni ser inte det. Jag kallar den för a, den för b och den för c. Så kallar vi den. Nej, ni ser inte det. Där är en gul. D, A, B är den som vi ska räkna. Så länge hittar vi två, då är vi klart redan. Det är redan likmen, som är likadant. Okej, vi tar först A, B. Som är, deras x är 3 minus 2 i kvadrat, adderar det med y. 7 minus 2 i kvadrat. Så får vi roten ur 1 plus 5, 25. Då får vi roten ur 26. 3 minus 2. Okej. Så har vi det nästa. Där är en annan. D. AC. Deras är deras x är a fortfarande minus 8, c är det, addera det med deras y som är 7 minus 4 i kvadrat bägge två. Jag glömde det igen. Så får jag 50. Nej, 5 i kvadrat. Addera det med 3 i kvadrat. Så har jag 25. Nej, det är inte det här. 25 plus 9, 34. Skriver jag. 25 plus 9 är 34. Ja, men vi får se. Nästa. Vilken penna ska vi ta? Blå, grön kan vi ta den här gången. D, vad blir det då? BC istället. BC. Deras x, vi får b, det är 2 minus 8 i kvadrat, adderar det med. Deras y, 2 minus 4 i kvadrat. Så har vi roten ur negativ 6 och det är 36. Adderar med. Två. Det här är inte likvärdigt. Vi kan inte hitta någonting. 2, 4. Då har vi 40. Det är inte likvärdigt. Vi får se vad boken säger. Nej, boken säger att det inte är likben. Jag hoppas att ni ser roten ur 40 här nere. Men ni ser 36 plus 4 i alla fall. Okej, ska vi ta om vi kan ta den nästa också här i den här sidan. Jo, det kan vi väl. Okej, om det här är fortfarande A, B, C, då gör vi exakt samma. Tar vi en så där. D, AB. Deras x först. AB. Negativ 5 minus 1 i kvadrat. Adderar med. Negativ 1 minus 3 i kvadrat. Så har vi roten ur. Negativ 6 i kvadrat, det är 36. Adderar med negativ 4 i kvadrat 60. Så har vi 16. 52. Roten ur 52. D. Här tar vi en annan penna. Gul tar vi.
Så har vi det. AC. Rutan ur. Deras x först. Negativ 5. Negativ 5 minus 2. I kvadrat. Adderade man. Deras y. Negativ 1. Minus negativ 5. Parentes i kvadrat. Negativ 7 är 49. Adderade med. Negativ 6, nej. Det blir det här. Negativ 1 plus 5 blir det ju. I kvadrat. Så blir det 16. Så 49 plus 16. Så får vi 50, 63. 65. Det är för långt. 65. Vi tittar på nästa. Där vi en blå där. D, B, C. Deras x först. Jag hoppas att jag har inte gjort fel nu då. B och C. 1 minus 2 i kvadrat adderade med deras y. Så 3 minus negativ 5 i parentes i kvadrat. Så har vi negativ 1 i kvadrat. Så har vi 1. Adderar man. Åtta. Så har vi 3 plus 5 är 8. Så har vi 64. Så har vi ruten ur 65. Ja, det var. D och C är lika med D, B, C. Då är den liknande. Då är den likbent triangeln. Vi har hittat två sidor som är lika långa.